klassiskt Stefan, ja. Ja, vilken härlig musiker. Det är Ålanda, tack. Ja. Va? Linda Sundblad? Tror du det? Ja. Nej, jag har satt allt på Babsan i år. Ursäkta, men jag faktiskt ganska bråttom. Skulle du kunna köra... Hallå? Jag tror Sverige är redo för henne i år. Ja, eller Erik Sade. Tja, är du ledig eller? Du, jag pratar i telefon. Sen har du Melody Club, The Kid, Sebastian Karlsson. Premiär för Melodifestivalen. Snart i ettan. Du måste nog ringa för att få kontakt med den här snubben.